22 visade ekvationen x upphöjt till 2 minus 2x plus 3 fjärdedelar är lika med 0. Har lösningen x sub 1 är lika med 1/2 och x sub 2 är lika med 1,5 eller 3/2. Jo, se till att vänster led är lika med höger led. Det var den som krävs av dig att göra. Så ska vi titta när x är lika med 1/2. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 2x. Adderar med 3 fjärdedelar. Är lika med 0. 1/2. Upphöjt till 2. Och det här är 2. Multiplicerar med 1/2. Adderar med 3 fjärdedelar. Är lika med 0. Så har vi 1 fjärdedel. Subtraherar med 1, adderar med 3 fjärdedelar, är lika med 0. Jag måste sätta in frågetecken där. Så har vi 1 fjärdedel och 3 fjärdedelar blir 1, så har vi 1, 0, 0 är lika med 0. Svaret är ja. Så vi tittar när x är lika med 3/2. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 2x, adderar med 3 fjärdedelar, är lika med 0. Så har vi 3/2 upphöjt till 2. Subtraherar med 2, 3/2, multiplicerar med 3/2, adderar med 3 fjärdedelar, är lika med 0. Så har vi 9 fjärdedelar, subtraherar med, de tar varandra, så har vi negativ 3, subtraherar med 3, adderar med 3. Fjärdedelar är lika med 0. Frågetecken. Så har vi 12 fjärdedelar. Subtraherar med 3 är lika med 0. Och sen har vi 3. Subtraherar med 3 är lika med 0. Så har vi 0 är lika med 0. Svaret också är ja.